Stopp. Tillbaka. Framför stolpen, tack. En liten bit framåt så att alla får plats också. Och sen blicka borta till höger, tack. Tackar, tackar. Ja, där blir jättebra, kungen. Tack så mycket. Min kamera här, tack. Gävleborgs län. Dutch. Hur låg allt?
director of the Museum of Coastal Sweets. I stand here with my family in front of Gustav Vasa, who scored. And just all over here, please, Your Majesty. Thank you. One more position, please. Man blir inte av med det, jag håller på med det längst med.
Crown Prince, hello. This is Sofia. Och sen här, tack. Här. Tack. Hallå då. Hallå. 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 Nej, skaka här nu. Där, titta snyggt. Tack. Det är bra. Ja, perfekt. Hallå där. Ska vi börja där? Kan du missa det där? Och sen vidare där. Titta. Perfekt. Tack snälla. Hej. Får vi ta en bild? Nej. Jo. Ja, titta. Titta vad snyggt. Det blir så bra så. Tack. Det finns så mycket gamla bilder. Ta någon av dem istället. När man har en grupp.